band fullt med tjejer som tar allt och aldrig säger nej. Så det kan ju vara så att ni gör. Tack. Jag kände att det behövde sägas. Alltså, nu ska det viktigaste som varje repning inleds med. Ja, vi ska äta. Nej, men jag tror att Tove och Johanna är i upplösningstillstånd och hungriga. Så de ska mikra någonting, jag vet inte. Men sen, det är inte förrän sen när de har fått sin energi tillbaks som man kan börja på riktigt. Då har de ingen ursäkt längre. Första frågan, hur bildades ni? Varför och vems initiativ? Så här. Ja, alltså egentligen så var det väl jag och Tove som... jag tror första gången Tove sov över hos mig. Efter Rock the Night. Eller? Rock of Bohuslän. Rock of Bohuslän var det. Var den 11 februari 2000... 11 februari 2006, natten mellan den 11 februari och den 12 februari. Då hände det grejer, minns jag. Ja, det var då det hände. Nej, men då var vi väl för oss, eller vi såg nog på dem som spelade, hur roligt det verkade vara. Och hur mycket vi skulle vilja stå på scenen själva. Och så tänkte jag, nej fan, nu kör vi, nu satsar vi och skapar ett eget band. Ja, ja det gör vi. Ja, men vilka då? Och sen så här, har det bara rullat på. Vi skrapade ihop lite vad vi kände. De flesta kunde egentligen inte det instrumentet vi lät dem spela, men i alla fall en start. Och sen så hittade vi ett ställe att repa på. Så. Vad skulle ni säga att det är som driver er? Jag tycker väl att det är... Alltså, alla har väl olika drivkrafter, men det som är så här för hela bandet skulle jag i alla fall tro att det är att man får spelningar. Och att man har spelningar. Och att man letar efter spelningar. För att det är det som är det roligaste. Eller? Ja. Ja, och stå på scen och känna hur... Eller så här, jag kommer ihåg första gången jag såg publiken kunna textraden som jag sjöng. Den känslan. Och sen så blir det liksom bara bättre och bättre. Så blir det roligare och roligare för varje gång. Så här, det är det som driver mig lite också. Att man vet att det är så himla roligt att stå där. Och framföra den musiken som man har skapat helt själv. Okej. Okay. Ja, är musik då? Hur skulle ni beskriva den? Jag tror att den är väldigt blandad för att alla i bandet har olika musikstilar som de lyssnar på. Så det blir en mix av allting. Jag tror Perra vill att det ska vara mer metal. Till exempel, det är vi som metal är, men jag vet. Okay, jag kan det. Rolla om du vill. Ja, det är mitt hemliga mission så här med hela... Ja, det förklarar ju en hel del med den här mic-inställningen då. Ja. Precis. Till ett death metal band. Sofia Growlau. Ja, det... Johannas dundrande basgångar kommer endast att överträffas av Toves skrikiga gitarrsolon. Ja! Ja! Det är min tanke med det här. Då vet vi ju pärs. Ja. Alltså, jag skulle väl låta... Den unika musikstilen är ju den fräckaste. Alltså, okej att man har influenser av alla möjliga saker, men det är just att skaffa sig ett eget sound och en egen stil som känns som den största utmaningen och det som, ja, som är roligast att vi faktiskt gör. Mm.
Men om du fick välja någon, om du inte fick ha en unik stil, hur skulle du vilja låta som då? Men varsågod! Nej, men jag vill... Jag tror jag vet vilken deras gemensamma nämnare är i alla fall. Bruce Springsteen. Ja, bland annat. Fast jag tror inte vi låter som honom, men ja, det är ju det vi gillar. Man ska nog koncentrera sig på ett band som är liksom samlat så här, att spela för ett band. Och då, jag vet inte, då har vi influenser från YouTube. Och jag lyssnar på Travis och Coldplay och Counting Crows. Och det är jättemycket. Frans Ferdinand. Men jag vet inte om vi låter särskilt lik något av det, för vi har ju vår egen stil. Men... Jag tror nästan att vi inte riktigt har hittat vår egna stil än, va? För att alla låtar blir en helt ny genre varje gång vi gör dem. Så jag tror fortfarande att vi letar. Men det är ju det som är lite av charmen. Ja, precis.